13 och 20, eh, ettande A där, är ställ upp ett ekvisionssystem som beskriver situationen. system det är jätteviktigt att ni har den. Så om vi säger här uppe, här då, X är kaffe och Y är bulle. Så har vi kaffe, två kaffe och fyra bullar. i är lika med 59. Och en situation till. Vi har tre kaffe och tre bullar. Det är 63. Och det är den som vi ska göra. Eh, första, första, första steget där är att du skulle lösa ut eh, en av um, variablerna. Enklaste, det vet inte jag just nu. Men om jag för, förkortar allt den här med tre, så får jag egentligen x plus y är lika med, vad blir det, 21. Den. Så, so, jag kan lösa ut y där nu genom att addera negativ x. Negativ x, Både led. Så so, min trean egentligen ser ut så här, y är lika med 21 minus x och, och gör jag den där med 3. kanske jag kan lite längre ifrån 3. Så att ni blir inte blir förvirrade. Sen vi ska ersätta nu då. Vi har använt 21. vi kan inte använda nummer. så jag måste använda 1 nu. Så vi har 2x, adderar det med 4 i är lika med 59. Och i 3 igen, vår y är 4 multiplicerat med 21 minus x. Det var vår y. Det är lika med 59. Där vi, vi multiplicerar in. Så får vi 84. Och sen vi får negativ 4x som produkt där. Det lika med 59. Får vi negativ 84? Negativ 84. Då så, vi har negativ 2x är lika med 9 till 5 till 4 59, 84, 84 minus 59. Det är 5 det här är 7. 25. Så vi har negativ 25. Då har vi negativ 2. Dividerar med negativ 2 där, båda. Så har vi x är lika med 12,5 kronor. Så om vi skriver här nu då, kaffe kostar 12,5 kronor. Eh, och sen, som jag sa, jag brukar använda den som man har. Eh, man har lös. Så vi löste trean där, trean säger vi. y är lika med tjugoett minus x. Och vår x är kaffe, så är lika med 21. Så det här är med tolv fem. Så y är lika med fem också. Ja. E